För oss är det ju helt naturligt när vi går framåt här och hur kroppen gör, det är ju liksom infött ända sedan vi lärde oss att gå som barn. Men vad är det egentligen som händer? Vilka muskler aktiveras? Hur förändras skelettet när vi går framåt och i olika sätt bakåt? Och det är saker som vi då försöker helt enkelt ta reda på. Det handlar om datorstyrda karaktärer och hur man ska få dem att spela på samma nivå som den mänskliga spelaren. I 5 år har Johan Hagelbäck forskat kring ämnet parallellt med undervisning inom datorspel på Blekinge Tekniska Högskola. Och nu har han äntligen färdigställt avhandlingen. Och förhoppningarna är nu att dataspelsvärlden ska bli mer mänsklig. Genom att göra karaktärer i spel mer mänskliga så får spelet mer djup. Det blir mer innehållsrikt. Man kan känna att man faktiskt får en liten känslomässig relation till karaktärer i spelet. Och på så sätt så blir spelet helt enkelt mer intressant för spelaren. Men hur tar man då reda på vad som är ett mänskligt beteende och rörelsemönster? Med hjälp av bland annat inspelade spelsekvenser och intervjuer med spelentusiaster har Johan Hagelbäck försökt komma fram till den saken. Och det är kunskap som han på sikt hoppas ska leda till en längre hållbarhet av de spel som produceras idag. Det här är ju enorma produktioner som kostar väldigt, väldigt mycket. Och vi vill ju då att ett mål är ju att spelet ska vara länge för spelaren. Och ett sätt som vi då tror på är helt enkelt att ett spel som känns naturligare och att spela är att vi känner att vi faktiskt kan liksom vara i en spelvärld som betyder någonting där det inte bara är stela robotar. Och det är ett sätt att förlänga livslängden på ett spel. Hur det rent tekniskt går till blir mer avancerat att förklara. Dessa enkla figurer ger dock ett exempel på hur Johan Hagelbäck arbetar fram känslan av liv i en figur. Han har råkat ut för något tråkigt så han blir lite ledsen och vandrar runt lugnt. Han kan säga nej, han kan säga ja och han kan säga varmt underlag och tweet. Han springer runt, han kan springa snabbt och hoppa på ett ben och så vidare. Och då kan vi faktiskt den här väldigt, väldigt förenklade geometriska figuren med de här enkla sakerna kan vi få att känna att det faktiskt finns någon form av liv.